Känns ungefär som för 10 år sedan när jag drog på mig tröjan för första gången. Jättestolt och jätteglad. Ja, vad förväntar jag mig? Nej, men jag förväntar mig bra träningsmiljö. Sen är det jättekul att komma till en sån här stor klubb. Yeah, I'm a winner too. I like winning. I hate losing. Alltid kul att vinna derbyn och för en stockholmare extra mycket, så att, det känns bra. Och idag så gör du ditt 100:e mål för Djurgården. Ja, det är otroligt. Jag kan inte ens fatta det själv. Feels good to score and even better when it's such a nice one. På Facebook? Ja, men det är därför att det är alla mina kompisar. Ja. Vi var på Arlanda 7 på morgonen, plan inställt. Så vi fick boka om helt enkelt. Så vi satt oss själva på 2 olika plan till Skellefteå och fick ta buss därifrån. Så istället för matchstart klockan 2 fick vi spela match 20:30. Sen får vi ett mål emot oss från egentligen ingenstans. Drömavslut, 83 minuten. Och där visar tjejerna en enorm moral. Och trycka på för en försering där vi kommer till 4-5 bra lägen i förseringsfas. Väldigt starkt gjort. Och lyckas kroppa dit en hörna i 94. Det var väldigt skönt. So now I'm happy to be here. Det blir speciellt eftersom det är mot Hur kändes det när domaren blåste av? Det kändes... It's an exciting game, I think, against a team that just came up. No! Oh! I can see. Småland ska prata så här. På torsdag sker det! 1-0-7! Jag är redo. På torsdag smäller det. Då möter vi 1-0-7. Klockan 7 på stadion. Vi ses där! Ska du filma? Nej. Oh, den rullar redan. Nu ska jag tänka på det. Det är nog dumt om han blir. Vi måste prata. 3 matcher på 8 dagar. Med 100 miljoner skador. Vi kommer därifrån med 7 poäng. Det tyder på att ni har en jävla inställning i kroppen. Skithärligt och det är fullt förtjänt, hårt jobb, ger resultat. Idag var vi dåliga, men vi vinner derby för 4:e gången idag. Vi håller nollan för 1:a gången i år. Och Mia gör sitt 1:a mål i år. Och Hanna gör sin 1:a match. Och Tilde startar sin 1:a match. Efter det här, är det så att ni som lag vill gå ut och käka tillsammans och någonting? Det ligger notan på mig om ni vill göra någonting kul och njuta av det. Så, snacka ihop er! Beers included, maybe. Okej, okay, nu kör vi! Yes! Är det känns overkligt. Jag har ju liksom tittat på de här spelarna när jag var liten och det är ju sånt man bara drömmer om och nu får jag stå här tillsammans med de här spelarna, så det är fantastiskt. Varmt välkommen. Bluffermaterial så här. Hur många kilometer i timmen gick bollen när den gick in? En halv kilometer i timmen, ja. Ja, det var fantastiskt. Det var helt overkligt faktiskt. När bollen rullade in så, ja. Det var en dröm som jag haft väldigt länge och det var väldigt kul. Ja, den rullar ju nu. Ja, gjorde det. Ja,
Ja, det är otroligt skönt. Det är alltid kul att vinna derbyn och ännu en derbysegare. Otroligt skönt. Jag vill också. Gordon! Tilde, kan jag Anna gör det. Du ska vara med. Du är i basketkorgen. I'm not that wide shot right now. Okay. Hur vill ni ha det? Okej. Okej, är du med? Hålla! Jag skulle kunna dunka om jag hoppar jävligt högt. Alltså, jag kan inte ens beskriva det. Den här matchen har man längtat efter och få spela. Då hade man ju velat varit i guldposition. Men vi gick ut idag och gjorde det vi skulle och vi knep 3 poäng. Yeah, it was a free kick from a spot that I've probably trained around 1,000 times this year and been waiting for that spot, so I was not gonna miss it now. And yeah, it was good. It felt good. Du kan börja med lite längre svar på den första. Och sen så glider vi på. Jag säger typ så här. Malin, du har glada nyheter att säga. Ja, jag har skrivit på för den profil i Djurgården. Ja. Ja. Så kan jag göra. 1, 2, 3. Är du redo? Malin, du har glada nyheter att berätta. Ja. Jag skriver på 1 år till med Djurgården. Så att, det känns jättekul.